Välkomna till de mellanskånska dressyrmästerskapen i huddebollsklassens fria program. Denna ädla men förbisedda sport är samspelet mellan djur och människa sätts på yttersta prov. Utan man ska alltså själva sätta ihop ett program där tekniska moment ska kombineras med stil och finess. Här har vi så startfältet. Ola Månsson är regerande mästare de senaste 27 åren och stor favorit i denna tävling. Han utmanas av först och främst Victoria Larsson, kantrotten i H65 och Gry Bergdahl, målvakten. Hur ska hon klara hästar? Vi får se. Först ut är Ola Månsson som knyter band med hästen direkt genom att prata om sin egen handbollskarriär i Kävlinge på sena 90-talet. Han sköt som en häst sparkar tydligen. Ute på banan lyser det självförtroende om duon. Han börjar med en löddelambada. Och sedan, här får vi se en dubbelpunktering. Nu går han vidare. Vad kommer här? Åh, en Kävlinge-piaff! Det har inte jag sett sedan millennieskiftet. I sanningen klassiker. Snart kommer det kritiska momentet. Nu ska vi se vad han kan bjuda på här. Oj, titta! En brittisk drottningvinkling! Det är inte sant! Han vågar sig på den gamla klassiken alltså. Och det är graciöst så att man blir avundsjuk. Han strålar som en stjärna på H65 prydda dagor. Nu återstår bara det också viktiga momentet med avhoppet. Stelaren en stelkrampspruta, men där är en mål och sträckta armhåla avslutar och det borde ge höga poäng till den entusiastiska publiken. Här står juryn och konfererar. Och blandade poäng 10, 3, 7, 20 poäng sammanlagt och det tar ledningen med. Nästa ryttare är Gry Bergdahl som började med kaninhoppning för några år sedan och har jobbat sig uppåt i branschen. Hon försöker vara inställsam med ett par sockerbitar till Dogos stora glädje. Då var de kompisar Gry Bergdahl och Dogor i sin bjälleklangmössa. Då ska vi se hur de ska börja den här en stenboxparad. Ja, det trygga säkra kortet. Hur ska hon följa upp det här då? Ja, titta, en saxparad i schottistakt. Otroligt vågat och lyckat måste jag säga. Gry följer upp med en klassisk Vetlanda-skritt. Åh, det är så klassiskt och stilrent och vackert. Det här måste bara falla juryn i smaken. Då återstår bara finalmomentet och Gry Bella, hon drar en fräckis, hon tar en selfie. I sanning en nymodernhet. Hur ska avhoppet gå ut då? Och där, titta hon i mål. Åh, hon gör en tåstuts. Titta, måste ge höga poäng. Tillsammans får juryn alltså upp 21 poäng. Gry Bergdahl tar ledningen. Här kommer Victoria Larsson. Och det börjar illa för Victoria som tvingas städa upp efter en liten olycka där. Kanske var det Gry Bergdahls socker som gjorde någonting med Dagurs mage. Aj, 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 vilken dålig start. Men Dagur, han ser glad ut och det är ju trots allt det viktigaste. I slutet i detta startfält är alltså Victoria Larsson, en stor outsider som har längden mot sig. Och nej, hon är inte nerest i stigbyglarna! Och Dagur skrattar gott åt eländet. Men Victoria, ja, där är hon igång i alla fall efter en mycket jobbig start. Och titta, det går undan! Majestätisk kliv. Men vad har hänt med hjälmen? Nej, hon ser ju ingenting! Titta där som både prisbilden visar. Hon rider i blindo. Aj, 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 aj. Men hon verkar glad för det. Och det är ju också någonting att ta med sig. Men det här ser inte bra ut för den kommande poängen. Här, oj, titta, hon rider helt. Hon har ingen aning vart hon är på någon väg någonstans. Akta väggen! Oj, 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 ja, de får ta ett depåstopp här och rätta till utrustningen. Aja, Victoria har chansen att rätta till det här. Hon passar på att kolla Tinder. Nej, inga goda nyheter där heller. Här är hon gång igen med en mäktig fart. Hon vill ha speed alltså. Hon tror att det ska imponera på juryn och det kan du göra också om man tycker om att saker och ting går fort. Nu ska vi se, här kommer avslutningen. Hon gör, åh, lasso! Ja, det räddar ju upp poängen ordentligt. Och då ska vi se nerhoppet. 1, 2, 3 och hoppla! Jajamensan och hjälmen på sniskan. Juryn konfererar. Mikaela Fransson verkar inte nöjd. Inte Bellen heller. Ida Gullberg vet jag inte. 0-0 och en 10! Ida Gullberg chockar och gillar vad hon såg. Nu ska vi se. Här kommer alltså prisutdelningen. Det blev till slut en bronsplakt för Victoria Larsson som är lite glad för det men inte jättemycket. Ola Månsson är inte nöjd med andraplatsen, det märks tydligt, och har sina instruktioner till juryn. Aja, ingen slåss där, Ola, aja, baja. Gry Bergdahl är den som vinner tävlingen och hon får en liten nätt plokal. Puss på den och ser glad ut som aldrig förr. Ola Månsson är lite avundsjuk. Och här kommer det här varvet, Gry och följde av Ola Månsson och Victoria Larsson som har skratt. Och där i mitten en selfie. Här har vi alltså segraren Gry Bergdahl. Stående ovationer.